När handeln går trögt så kan en stat välja att devalvera valutan, det vill säga skriva ner valutans värde, göra den billigare. Det här gör man för att stimulera exporten. Det blir billigare för utländska företag och stater att köpa våra varor om vår valuta är billigare. Att revalvera en valuta innebär att skriva upp valutans värde och göra den dyrare. Det här är väldigt ovanligt och det leder till att exporten lider. Och exporten är det som de flesta länder vill satsa på. Det är ganska självklart att ett land vill sälja mera än det köper och förtjäna pengar istället för att förlora pengar om man så vill. En devalvering är inte en positiv sak för ekonomin. Även om exporten stärks för en stund så innebär det att inflationen kommer att stiga. Och om inflationen stiger så kan det leda till en ny devalvering. Det här har Finland lärt sig den hårda vägen. Finland använder devalveringar som ett botemedel mot en negativ handelsbalans ända sedan krigstiden. Det är först sedan Finland gick med i EU som devalveringarna har upphört. Och det här handlar om att Finland gett över den här makten till ECB. Och Europeiska centralbanken kommer inte att devalvera euron. En devalvering innebär ett osäkerhetsmoment och marknaden hatar osäkerhet. En devalvering innebär förstås att alla lån blir förmånligare, men också de pengar du har på sparkontot kommer att minska i värde. Och om du har fått löneförhöjning så kan du egentligen glömma den, för den har ingen betydelse om staten väljer att devalvera valutan. Devalvering skapar alltså osäkerhet. Det blir svårare att beräkna inflationen, det blir svårare att beräkna räntor och vad man vågar investera i och om man vågar ta lån när devalveringar genomförs regelbundet. Därför har bland annat finska staten gått in för att bevara en stabil valuta. Och sedan Finland gick med i eurounionen så har vi varit del av en stark valuta och en stabil valuta.